Hej och välkomna tillbaka. Nu har vi Moto 3 125 GP på väg ut. Och för er nytillkomna tittare så är vi alltså på Anderstorps Raceway nere i Gislaveds kommun. En bana som är den längsta under den här SM-kalendern på 4025 meter alltså. Och det är Moto 3-klassen som vi ska ta oss an. Och här har vi Daniel Persson då i pole position. Vi har en grön flagga där. Då ska vi få upp en röd lampa i bilden till höger. När den släpps är det dags. Där är de iväg. Det ser ut som en bra start på Mattias Jansson, nummer 83. Jajamensan, han är iväg väldigt tidigt. Han gör en bra start. Och en mindre bra start på Björn Gunnarsson. Och Daniel Persson faller ner i startfältet. Se här. Ja, de tappar rejält. En fantomstart av Mattias Johansson från tredje rutan. Jansson från tredje startrutan. Vi har Mattias Jansson nu ut ur norra kurvan med en ledning på drygt 10 meter. Det är Mattias Jansson alltså som för det här fältet framåt först. Och han gör en bra, riktigt bra start i regnet. Och så ska vi ha vad jag tror Johanna Innefors, Daniel Persson jämsides. Visst är det så? Ja, Daniel Persson smiter till och med förbi Johanna och är uppe på en annan plats och får en lucka givetvis. Och så ser vi även att Björn Gunnarsson klättrar något efter den dåliga starten som han gjorde. Då ska vi ha Mattias Jansson in i Hansen-kurvan. Jag ser dem uppe i vänstra hörnet i bilden alldeles snart. Och Mattias Jansson jagar sin första seger här. Har ju varit ganska nära ändå med fyra andra platser den här säsongen. Mattias Jansson som har gjort ett rejält kliv, och när han kliver in i start- och målkurvan här så har han Daniel Persson hack i häl. Och det är ett tecken på att Daniel har ett bra tempo i regnet. Björn Gunnarsson har även kommit förbi och han är inne först där. Och så fortsätter ledet då ner med Johanna Innefors på en fjärde då. Lars Lindman femma, sexa, Olle Lampinen Olsson så sjua då, Emil Kollgren. Och det är helt andra förutsättningar att köra på blött än på torra förhållanden. Vi hade ju liknande förutsättningar förra premiärracet när vi var här för någon månad sedan. Och Daniel Persson visade ju på ett jättebra tempo då, men hade problem första dagen med en kedja som brast på näst sista varvet ut på startmål. Ja. Eller ut på flygrakan. Ja, precis. Och vi kan ju konstatera när vi tittar i listorna att det är ju Daniel Persson som har nollat båda de dagarna under Anderstorp-premiären och får ju jobba ganska frenetiskt för att ta ikapp det avståndet som har blivit med detta då. Björn Gunnarsson passade på att ta två raka segrar förra gången vi var här och leder mästerskapet också med 165 poäng. Inte och avgjort på något sätt. Passerar men Daniel Gunnars Daniel Persson passerar Mattias Jansson och ligger där med etta. Björn Gunnarsson kommer hack i häl, också hungrig på Mattias. Han får nog höja tempot för han ska hålla sin placering där. Vi har i mästerskapet så har vi 165 poäng på Björn Gunnarsson, 149 på Johanna Innefors, 122 på Mattias Jansson på en tredje plats. Så att det är relativt öppet ändå för lite omkastningar. Och vi hade en liten diskussion med Johanna här innan kvalet och konstaterat att hon är inte något jättefantast av att köra i regn tyvärr. Så det här kan bli en jobbig helg för Johanna Innefors. Ja, tråkigt. Annars hade vi kunnat se en kamp om första platsen där. Och Daniel Persson trycker på
med sin Honda och drygar ut sin ledning något till Mattias Jansson, och sen så kommer Björn Gunnarsson att alldeles strax att hälsa på. Jag tror att han kommer ge sig på ett bromsförsök möjligtvis in i norra kurvan. Nej, fortfarande Mattias Jansson på andra plats. Ja, Daniel Persson är enda på startfältet som sitter på en 125. Resten av startfältet kör 250 motorer. Vad är motorspecifikationerna i den här klassen, Simon? Ja, vi återkommer till det och följer med gänget här nu med Daniel Persson i spets. När det kommer till tider så är det en tid på drygt en 55 här som bör åkas för att ha någonting att göra med en seger i det här. Och luckan ökade något när Daniel Persson passerade Mattias Jansson, men nu verkar det som att avståndet är oförändrat, så det kan komma att ske lite förändringar mellan dessa tre. Vi har Björn Gunnarsson som ligger bakom och skuggar också. Och är i kapp Mattias Jansson. Här får vi in dem i bild då ut på startmål. Gunnarsson var snabbast förra varvet på 1.55. Och vi kommer att få se nu en duell ut på långa rakan från Björn och Mattias. Där jag tror att det är fördel Björn Gunnarsson när det kommer till toppfart. Ja, in i norra kurvan så är fortfarande Mattias Jansson på andra platsen, och men hårt uppvaktad då av Björn Gunnarsson. Verkar som att Jansson har bra fart i sin cykel och kan stå emot, annars har du ju en fördel nu att ligga bakom någon. Så sen är det ju så här i regnet att det kanske inte är lika lätt att ligga precis kloss bak. Nej, det är svårt med sikten i de här förhållanden. Det är en väldigt stor nackdel faktiskt som hemmaren som förare. Det är både immar från insidan och du får droppar på utsidan av visiret. Mm. Så svårt att våga. Och så såg vi att Björn Gunnarsson försökte på sig ett bromsförsök in i Opel-kurvan då på Mattias, som misslyckades, och så blev han lite bred i sitt spår, och sen så helt plötsligt så blir det en liten lucka igen. Jag tror att Björn känner lite stressfaktor för att inte släppa iväg Daniel Persson alldeles för långt. Men just nu så har det faktiskt blivit en rejäl lucka mellan första platsen och andra platsen då. Vi har dem snart ut på startmål här. Här kommer de. Och här ser vi Björn Gunnarsson i bakhjulet på Mattias. Men det gäller att ta sig om också. Det är en sak att jaga i kapp. Johanna passerar mållinjen, följt av Lars Lindman. Vi ser Olle Lampinen och Emil Kollgren. Decimerad trupp. Vi ska se här borta i norra kurvan ifall Björn försöker sig på en bromsning. Kan ta sig om. Nej, han är inte om där. Och fortfarande då Daniel Persson med en ledning och en tidsdifferens på 1,7 sekunder. Här har vi dem i bild då med Mattias Jansson. Tätt uppvaktad. Jag tror att vi kommer få ett bromsförsök här nu då på Björn, när han försökte förra passeringen. Nej, det räcker inte riktigt till. Ut ur Opel-kurvan Daniel Persson. Hade en tidsdifferens på 1,8 sekunder vid förra passering. Vi ska se vad det kommer att säga just nu.
ser det ut som att Jansson biter i och försöker minsann och täppa till luckan igen. Vi märker att olika partier är här kommer Björn och försöker sig på en bromsning, men det går inte riktigt. Får vika in bakom. Björn försöker lite här och var och hitta den där lilla luckan. Jag tycker att han är lite långt bak när han väl väljer att försöka sig på ett bromsförsök. Och här ser vi Johanna Innefors och Lars Lindman igen passera. Och så ska vi få Olle Lampinen Olsson och Emil Kollgren då över linjen alldeles strax. Där har vi Olle över linjen och även Emil. Vi ser hur han kurar ihop sig där, Daniel Persson. Gör sig så liten som möjligt bakom kåpglaset för att så, utnyttja kraften. Och så i bredd på långa rakan så är det Gunnarsson och Jansson som gör upp. Men det är fortfarande Jansson som bromsar senast. Och vi har sett de här två slåss förut i Jansson och Gunnarsson. Men han är en duktig bromsare, det har vi sett, eller hur? Ja, Jansson har definitivt sin styrka i inbromsningen. Daniel Persson sveper förbi den här startkurvan. Och de har ett rätt lika tempo, ja, men hela gruppen där. Det skruvas upp lite och det skruvas framförallt upp mellan Jansson och Gunnarsson när de håller på och försöker att byta positioner. Och vi hade 1,2 sekunder vid senast passering, så att det ser ut som att de här två är de som har ett högre tempo just nu. Och så tilltar regnet lite ute. Det vi ser att det börjar att droppa något mer. Och så har vi nog en del kraftiga vindar också längst ner mot norra kurvan skulle jag gissa på. Ut på start och mål så säger passeringen 0,8 sekunder till ledaren. Då är de på G kapp. Björn Gunnarsson fortsätter öka tempot. Smått. 1.54.8 registrerad tid på både Jansson och Gunnarsson. 1.55.3 på Persson. Och tätt ser ni bild Jansson och Gunnarsson. Men vi ser det var Jansson är stark inbromsningen. Där fick vi indikationen på att han är betydligt senare. Håller ihop spåret fint. Kliver in i Mattsson-kurvan Jansson. Och så har vi Gunnarsson med en liten lucka nu. Det blir lite gummibandseffekt. Och jag kan tänka mig att det ställer till det nu när regnet tilltar. Helt plötsligt så blir det nog lite trixigare att åka. Samtidigt åker de ju fortare och fortare. Jag ser vad det här varvet säger. Ja, det är tid att göra saker. 8 varv kvar att köra. Ja, vi har fortfarande lite längre ner i fältet så har vi fortfarande Johanna Innefors och Lars Lindman som slåss om den här fjärde platsen med fördel Johanna Innefors just nu. Och in i karusellen så kommer vi ha Daniel Persson fortsatt i ledning med samma avstånd som innan. Ganska oförändrat under det här varvet. Och i karusellen ser vi att Gunnarsson är ganska snabb. Tar in ett par meter. Och passeringen säger 1.55 låga tider med en differens på 0,8 sekunder. Så det är oförändrat läge. Ser ut som att Johanna håller på att öka tempot lite. Lars Lindman klarar inte riktigt hänga med där. Johanna brukar väl komma sent på racen. Har jag sett en tendens till. Ja, Johanna har gjort det bra ifrån sig och hade ju en riktig uppvisning på Svista. Där hon var nästan ganska överlägsen egentligen.
Fortsatt luckan ganska oförändrad i det här. Ser ut som att Björn Gunnarsson däremot vevar in Jansson lite igen. Kommer ha sex varv kvar vid nästa passering. Här får vi Daniel Persson då, nummer 70. Ut på start och mål. Vad säger tiderna? Den säger 1.54.4 på Daniel Persson med racets snabbaste varv då. 1.55.3. Mattias och Björn svarar inte upp på den tempohöjningen. Här ser vi nummer 12, Olle Lampinen Olsson och Emil Karlgren gå över. Ja, vi nämnde lite snabbt där om kubik storlek och liknande i den här klassen, och det som följer är att den här motor 325 GP-klassen innehåller två alternativ kan vi säga, med antingen en encylindrig tvåtakt motorcykel eller en encylindrig fyrtakt, och det är antingen den tvåtaktaren är alltså en 125 kubikcykel och fyrtaktaren är då en 250 kubikcykel. Och sen är det olika minimivikter för de här cyklarna som reglerar det hela, där 125 kubikshojen har en minimivikt på 136 kilo kontra 250 cykeln har en minimivikt på 149 kilo. Och det här innebär då en vikt med motorcykel och förare tillsammans, för att man får inte underskrida då de här vikterna i det här. Så den möjligheten finns, och idag har vi sju cyklar som kör. Det är en mindre klass. Många av dem är gulsvarta. Vi har nämnt det förut. Det är Nordgren Racing som är ledande i det här. Bara Mattias Jansson som är förare utanför hans team. Och sen har vi Lars Lindman också då, som inte är med i det här. Ja. Som åker i egen regi. Och de här motorcyklarna är bara byggda för att tävla med. Det är ingenting som kommer med lampor och backspeglar. Nej, det här är renodlade tävlingsmaskiner som man sitter på. Och det kräver en hel del, som sagt, av sin man för att klara av det här. Ser vi att Olle tittar lite försiktigt mot depåtavlan. Kanske funderar han på hur många varv det kan vara kvar. Hoppas att det här är över alldeles strax. Det är ju trots allt ett väder som inte spelar förarna bästa chans. Ja, det är många skintställ som ska torkas ikväll. Ja, vi får hoppas att Anders Torp har många torkskåp där man kan hänga in grejerna i. Vi har fem varv kvar att åka, och det är fortfarande Daniel Persson i den här ledningen, och den har blivit 2,9 sekunder i och med det vi har pratat. Så att det finns inga muskler just nu att svara upp. Fortfarande ett fight mellan Jansson och Gunnarsson. Ja, den känns oförändrad. Ligger Björn och väntar, eller vad tror du? Ja, det är frågan. Han har inte visat sig någon gång ännu i alla fall, och det kan ju vara en taktisk grej från hans sida. Han har ju sett stark ut i det partiet som de går in i nu med karusellen, och sen kommer upp i depåsvängen som är ett klassiskt omkörställe här. Mm. Att vänta sent med att bromsa för att sen gå in och blockpassa i utgången. Ja, där får vi lite indikation på att Björn faktiskt plockar något igen då i karusellen. Där verkar han vara ganska snabb. Sen har Mattias Jansson en bra sekvens i den här långa raksträckan och inbromsningen då bort mot norra kurvan. Lars Lindman här har vi inte nämnt speciellt mycket. Föraren som åker i egen regi
Har inte riktigt haft det tempot som krävs för att blanda sig i någon toppstrid under den här säsongen, men faktiskt i regn här nu så verkar Lars ändå ganska pigg, måste vi säga. En femte plats för Lars Lindman, och vi hade faktiskt Lars Lindman på en tredje plats under andra racet under premiären här på Anderstorp. Då landade han på en tredje plats. Och sen har vi lite förare, Jesper, som inte kommer till start den här helgen. Jag tänker vi har haft förare som Stefan Sand, Björn Fugel och Anders Richnau som har ställt upp i den här klassen då. Så det finns mer folk, och sen så har klassen förut bestått av en del danskar. Jag tänker på Tino Hole som vi har i Superstock 600. Vi såg han i Superstock 600 idag. Och sen har vi Nikolas Hole som brukar husera i den här klassen också, så att det finns ju folk. Ja, det var ju väldigt intressant med Tino Hole som gick in och körde en pole position i Superstock. Ska bli spännande att se det racet ifall han kan stå upp mot Jonathan Ensjör. Lycka där. Och så får vi Daniel Persson över linjen ännu en gång i ledning med en ganska betryggande sådan. Tre varv kvar att åka, och då har han en ledning på 4 sekunder, och sen ser vi även att Björn Gunnarsson börjar och ge sig i den här kampen mot Mattias Jansson. Tre varv kvar att åka alltså i den här Moto 3 125 GP-klassen med Daniel Persson i spets. Har kontrollerat det här sedan han tog över ledningen från Mattias Jansson. Ja, vad tror vi? Ja, det ser det om vi tittar lite på den här GPS-trackern som vi har, så skulle det möjligtvis kunna vara någonting i slutskedet mellan Jansson och Gunnarsson. Annars verkar det vara ganska så utspritt fält. Vi märker att regnet avtar i detta vi pratar. Sedan har vi ganska så hårda vindbyar emellanåt, och jag tänker ner mot norra kurvan som jag pratade om förut. Där kan det nog blåsa en del, och jag tänker på långa rakan, Jesper, när du ligger i högre hastighet så lär man känna på de här kastvindarna en del. Ja, på en så här lätt cykel, ifall man jämför med en 600, så väger den här hälften av vikten, så absolut, det är ett vindfång. Det kan flytta en meter i sidled säkert. Och den smalnar ju av flygrakan när du ska bromsa. Så det gäller att ha motorcykeln på rätt ställe där. Ja, en lucka på 3 sekunder i alla fall mellan Jansson och Gunnarsson. Och då skulle jag säga att det här är färdigt med 2 varv kvar, om inte Jansson gör en riktig groda någonstans. Lars Lindman nummer 5 över linjen vid passering då som 5:a också. Ja, det var ju här det sprack förra på finalen. Det var väl 2 varv kvar eller någonting när kedjan brast. Så vi håller tummarna för att... Du tänker på premiärracet? Premiär. Ja, han har... Tävlingen. Ja. Vi får hoppas och hålla tummarna för att materialet håller här nu. Ja, det började minst sagt struligt för Daniel. Så det här är ju en seger som definitivt höjer hans boost. Han hade ju en vittring på 2 segrar som vi sa under premiären, och sen så slutade det någonting annat, och sen har det varit en uppförsbacke rakt av resten av säsongen för den här killen då. Så skönt att kunna åka ganska kontrollerat i ledningen och kunna ta hem den här segern, och den kommer komma väldigt efterlängtad.
Hade ju Daniel Persson på en första plats även i söndagens race på Falkenbergs motstadion då vid senaste deltävlingen. 84 poäng är vi noterar Daniel Persson på i den totala sammanställningen då i listan som fjärde man som sagt. Det här får ju honom att klättra upp en aning eller knapra in ska jag säga på personerna längre fram. Och resultatet för Johanna Innefors som fyra. Ja, där kommer Johanna få se sig jagad av Mattias Jansson, för han kommer att ta in en del poäng här. Ja, det blir spännande att se inför morgondagen. Sista passering här nu så åker Daniel Persson 55-9 medans Mattias Jansson åker 56-3. Björn Gunnarsson 58-1 och Johanna Innersson Innefors 56-9. Så att vi har, ja, det svajar lite i tiderna. Och sen så ser vi bild att regnet åter kommer tillbaka. Ja, vi ser ju vad blöt den här banan är här. Långa raksträckan, den glänser minst sagt. Och det här är ju någonting som kan bli lite struligt egentligen om det regnar för mycket. Vattensamlingar på banan är ju inte att föredra. Även om de här regndäckarna klarar av en hel del så får det ju inte vara för ett för busväder. Stora pölar kan väl ge nästan till vattenplaning har man väl sett. Så men det, på Anderstorp är det väl på raksträckan om det blir några pölar. Resten av banan är så bankad så att vattnet rinner av. Ja, det är det som är så lyckligt. Fint med den här banan att den är bankad just. Det skapar ju rätt förutsättningar även vid regn i det här tillfället. Vi ska ha Daniel Persson över mållinjen nu. Här kommer han in i depåsväng. Här korsar han då som ledare, tar målflaggen. Ganska övertygande. Tredje gången gilt. Tredje gången gilt kan vi säga till honom. Och Mattias Jansson gör ett bra race och slutar tvåa. Så får vi in Björn Gunnarsson och så ska vi ha Johanna Innefors om en liten stund. Johanna som faktiskt knapprade in i slutet på Björn. En hel del. Slutar fyra. Och sen väntar vi på Lars Lindman. Där ser vi honom. Och sen är det Olle Lampinen Olsson och Emil Kolgren som ska korsa flaggan. Sen är motor 325 GP i hamn för den här dagen. Ja, som sagt, in och torka skinnställ. Vi